Nej, just det. Bella tagit mitt särgörning. Jag är på henne. Aja, baja, små frön. Nu börjar vi lektionen. Så vänder vi på bladet och vad hittar vi väl där? Ja, vad hittar vi där? Titta på haren. Titta på haren, hur han hoppar på skaren. Ja, men lilla räven. Men lilla räven, bara smyger i säven. Varför det då? För han har väl inget annat för sig, kan man tänka. Huvudsaken är väl att han rör sig, kan man tänka. Och titta, titta här, och titta, titta där, och titta, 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 får ni se. Att de har ögon här, och de har öron där. Och även svansar hava det, och en liten mun att äta med. För se, de äter ej med ske. Och titta, titta här, och titta, titta där, och titta, titta, får ni se. Så vänder vi på bladet, och vad hittar vi väl där, ja, vad hittar vi där? Titta på dealen, på krokodilen, hur han badar i milen. Mm, men elefanten, bara flaskar i kanten. Varför det då? För han törs väl bara tvätta bena, kan man tänka. Huvudsaken är att de blir rena, kan man tänka. Och titta, titta här, och titta, titta där, och titta, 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 får ni se. Att de har ögon här och de har öron där. Och se, en snabel har han med. För varje söndagskväll klockan 7 så går han snabelkrok med sin fru. Och titta, titta här, och titta, titta där, och titta, titta, får ni se. Så vänder vi på bladet, och vad hittar vi väl där, ja, vad hittar vi där? Titta på Göte, titta på Göte, lite grann bakom flöte. Haha, men lilla Hugo, men lilla Hugo, han kan räkna till 20. Haha, för han har väl inget annat för sig, kan man tänka. Tyst i klassen! Titta på Ville, han har med sig Krille. Haha, men inte Hector, för hans farsa är rektor. Haha. Stina läser nästa stycke. Vad är det fatt nu då? Titta på Tage, det är han som har slagit. Slog lilla Stina, så hon börjar att grina. Hon har väl aldrig annat för sig, kan man tänka. Huvudsaken är väl att det står sig, kan man tänka. Vem var det? Det var Asta! Fy på sig Asta, ska hon sitta och kasta, va? Nej, det var Bäcke, för han sänkte med Bräcke. Detta börjar faktiskt likna höjden, ska jag säga. Nästa timme börjar vi med slöjden, ska jag säga. Och titta, titta här, och titta, titta där, och titta, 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 får ni se. Och håll ett öga här, och håll ett öga där, så får ni se hur gott det är. Oj, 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 det fick ett show. Man blir ju slagen gul och blå. Och titta, titta här, och titta, titta där, och titta, titta, får ni se. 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 Och titta, titta, får ni se.